dags igen på Korobers YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska testa att dricka en New England IPA, inte så konstigt, det är ju det som är inne och hipp nu för tiden. Men det här är en väldigt stark New England IPA, så jag skulle vilja säga att det här är inne på deepa nivå. På Untappd så skriver de IPA New England Hazy, på Systembolaget så skriver de, vad skriver de där? India Pale Ale, India, alltså de säger fortfarande IPA, jag skulle vilja säga att det här är deepa. Alltså det här är deepa när jag börjar på 7,5, jag skulle vilja säga att det här är deepa. Vi har en Patrons Project. Patrons Project, och den heter väldigt mycket Northern Monk Patrons Project 1307, The Final Vortex. Och innehåller Citra, El Dorado, Eclipse, Mosaic, Kryo och Strata humle. Det är massor med humlen här. Vi har Northern Monk, Other Half och Equilibrium från USA. Det är Other Half och Equilibrium. Den som jag är mest intresserad av är Equilibrium. Och de har vi här nere. Equilibrium. Där. Och Other Half. Och Northern Monk. Alltså Equilibrium är fan i mig bland USAs bästa bryggerier enligt mig. Den här kostar 49,90. Jävligt billigt pris. Med tanke på samarbeten som finns mellan dessa och importen. Northern Monk är ju då från Storbritannien. Och de har gjort en collab, så att det är flera händer här som ska bli mättade. Bäst före står där nere. Det står 13.05.2023. Så det är ganska snart. Ni fattar ju, den här är väldigt gammal. Den har redan åkt båt. Den har landat, den har distribuerats från mitten av Europa och sen vidare till Sverige. Så att den här är för fan inte långt kvar innan den här blir gammal. Jag skulle säga att den är 2 månader kvar. Så det är ju jävligt dåligt, skulle jag vilja säga. Jävligt dåligt. Guldig burk. Ändå 50 spänn, det är okej. Men dåligt. Det har gått väldigt lång tid. Jag hoppas att den är god. Eller upp. Den ser tjock och fin ut. Precis som en deepa. Jag ska göra så här. Jag ska tända upp. Lägger biran här så länge. Nej, det gör jag inte alls det, för då kommer den ramla. Tänder vi upp. Sådär. Då så, jag har lite ribs i ugnen, så att det är bra om man har koll på dem också. Har vi någonting i botten? Ja, vi har en del i botten, så vi gör så här. Och så chillar vi med den, för att grejen är att den kan vara väldigt stark och så, och det vill jag inte. Kolla hur den ser ut, riktigt fin. Gul. Bra fet skumkrona. Väldigt hazy. Två fingrar skumkrona, ser dunder ut. Och den har dunder mycket humlen i. Citra, det är fantastiskt. Eldorado, wow. Den har jag saknat, den. Eclipse, det kan jag inte se så mycket om. Mosaic, Kryo, nej, den har jag inte saknat så mycket. Strata, absolut, mycket jordgubb har vi där. Fantastiskt nice. Riktigt fet. Fet jävel skulle jag vilja säga. Bara tanken på Equilibrium här inne och Other Half, då blir man så här wow. Vi tar och doftar. Alltså den här. Frisk. Frisk och inte så där supersöt, och det är bra. Jag gillar det. Frisk och trevlig, inte så här söt. Passionsfrukt, mango. Exotiska frukter, meloner, grapefrukt. Örtigt, men ändå samtidigt i så här, dofterna är så här svaga, det är så här, de finns där allihopa, men det här ska drickas. Jag vet att dofterna, de säger inte allt. Vi kör. Skål allesammans. Skål. Toppen, jag ska bara stänga av ugnen. Jävlar vilken öl. Shit. Jag vet inte ens vart jag ska börja. Den har bäska. Den är hazy. Den är pepprig. Den är lite chili, pepprig. Jag
Vi häller i resten. All jäst, all haziness. Vi bombar den där. Den här är super hazy. Wow, nu blev den grön. Nu vart den monster. Nu vart den så här, nej, drick inte den. Cooler Bear, lugna ner dig. Drick inte den här nu. Den vart grön. Om ni spolar tillbaka, ni ser ju färgen. Nu vart den här gulgrön. Jag vet inte om jag... Det här, jag ångrar det här. Nej, det gör jag inte alls det. Wow. Wow, den här är bra. Den här är fan i mig bra. Fast det har gått så lång tid så är den här fan i mig bra. Ingen humlebränna. Helt otroligt. Kan det vara så att de har gjort den här för att de vet att när den kommer fram så är den perfekt? Kan det vara så? Att när den kommer fram så blir den typ perfekt. Den här är riktigt bra. Den är super hazy, den är grapefruktig, den är grapefruitskalig. Ananasig, mangojuice, där har vi lite syrlighet, liten dutt av passionsfrukten. Medelfyllig till fyllig, alltså den är väldigt trevlig mouthfeel. Superfruktig, lite lättpepprig, lite chili. Och så har vi den här trevliga mouthfeelen som jag sa i början. Den här små bubblor. Bra mouthfeel, bra lacing tillsammans med en låg sötma. Det är exakt så man vill ha den här. Jag vill inte ha massa sötma. Den här är låg sötma. Den här är liksom, wow. Den här är bra. Den här är riktigt bra. Gold 07 edition. Jag vet inte om de finns kvar på Systembolaget. Kan finnas kvar. Kan finnas kvar, så se till att ni köper den här om ni ser den. Men alltså, Northern Monk gör bra öl. Alltså jag säger det. Northern Monk gör bra öl. Och när de gör tillsammans med Equilibrium, köp den. Köp den. Systembolaget, vad säger ni? Humle aromatisk, smak med tydlig bäska och liten sötma. Inslag av mango, passionsfrukt, tallbar, sockerkaka. Ja, sockerkaka faktiskt. Men inte sockerkaka så det blir söt, söt, söt. Utan det finns skön sötma där. Ananas, grapefrukt, färska örter. Alltså den är super hazy för att, men samtidigt den är inte så här jättesöt. Och det innehåller ju El Dorado, Citra, Eclipse, Mosaic, Kryo, Strata. Untapped, vad säger ni här då på Untapped? Den har fått 4,17 i betyg. Antäppsnittet ligger på 4,17. Det är högt. Alltså jag ligger högt på den här med 4,17. Alla säger så här 4,17. Det betyder att alla har gett den en 4. De flesta har gett den en 4 uppåt. De flesta har gett den en 4 uppåt. Northern Monk, Other Half, Equilibrium. Any beer with a Vortex name carries a certain weight of expectation. Det här är, nu läser jag så att ni kan spola fram en minut. Om ni inte paddar höra mig läsa om vad de skriver om ölen. Building a winning formula, we brought in Strata and Eclipse hops to the hop bill for added orange and dank passion fruit notes alongside lead trio of Citra, Mosaic and El Dorado. De menar att det är en trio, Citra, Mosaic och El Dorado tillsammans, det är alltså, då är det dunder, alltså det är treenigheten. Grand finals don't come much grander than this. The gold edition of Tankpetrol's Patrons Project home of one of the most esteemed beers we ever brewed. Infinity Vortex has been long, long awaited. Any beer with the Vortex name carries a certain weight of expectation. And now's the time to face the music. We have once again brought in collaborators Other Half and Equilibrium. Taking the recipe of inaugural Patrons Hall of Fame in Inductee Infinity Vortex double mashed the barley wheat and jumbo oats for that signature mellow yellow hue and plus silken mouthfeel. Den är juicy, den är tropical, den är creamy, den är dank, den är peppery. Jag håller med allt här. Den är juicy, den är tropisk, absolut. Den är krämig, ja, den är väldigt krämig, bra mouthfeel. Den är dank, ja, absolut, absolut är den dank. Den har så mycket humle i sig så att den blir så jävla dank. Och den är jävligt så här cannabis. Och sen är den peppery, ja, det är det där hazet. Jag kan se när jag hällde i allt det där, då vart den skadad. Då vart den chili hazy bomb. Wow,
Det här är bra grejer. Det här är fan i mig nästan en dipa, men ändå inte, för att den inte är så söt som en dipa. En dipa brukar vara sötare, för man dubblar oftast malten. Men den här, den är stickig. Alltså jag säger till er, när man får de där haziga ölen som är stickiga, haha, på tungan och i gommen, det är så här som chili. Det är som, det är det hazet, det är så mycket humle. Fast den har ingen humlebränna, men den är så kraftigt humlad så att man blir humlepåverkad. Alltså, har ni blivit humlepåverkade där hemma? Säg till mig i commentsfält, alltså kommentera gärna. Har ni känt skillnaden på när ni dricker vanlig bärs utan humle? Nu pratar vi om Norrlands guld, vanliga lager, humlefattiga öl. Och så dricker ni bara nejper. Alltså ni känner skillnaden, man blir så här humlad. Hänger ni med? Det här är en sån öl. Bra lacing. Jag ligger på Cool Beer Approved. 4,25, ja absolut. 4,5 är jag på till och med. Kan den få högre än 4,5? Jag vill inte ge den högre än 4,5. Men jag kan tänka mig att den här är, om den är färsk. Det här är 5 av 5. Alltså förstår ni direkt utan att tveka. Är den här färsk? Eller så kanske den inte är bra. Jag vet inte. Om den här är färsk, den kanske smakar humlebränna. Den behöver lägga sig. Det kan vara så. Men jag gör så här att... vad skriver grabbarna då? Vad skriver mina polare? Jag ska inte säga namn. Eller får man säga namn? Mattias, en 4. Jocke, en 3,90. Samuel, Lala. Lala, riktigt fräsch, doft av ananas, lätt efter bäska och trevlig ljushet. Lätt drucken och mild. Lala B, 4,5. Okej. Okay. Magnus 4,25, Tobias 4,50, Morgan, han från Vreta Klosterbryggeri 3,90. Det tycker jag var lite snålt, Morgan. Fan, en 4 är den värd tycker jag. En 4. Brewmother, en 4,25. Många 4,25 här. Jag ligger på en 4,5. Nästan en 4,75. Nästan, men jag är inte där. Men definitivt en 4,5. Den här är dunder nice. Alltså, gillar ni bra öl? Northern Project gör ju bra öl och den här är inget undantag. Det här är CP, så köp den. Köp den, skaka den här en 20 minuter innan, häll upp den. Få en dunder hazy öl. Wow. Det var allt för mig, 4,5, mycket väl godkänt. Utav 5. Vi ses, ha det bra, skål. Den grapefrukten, den där pepprigheten, det där stickiness, den sticker till verkligen, den är så sönderhumlad, helt sjukt.